Купивши это, ты Ида тия о мея, эр о ор элдре эн Кевин. Alla fyra är 73 år tillsammans. Skriv en ekvation till denna situationen. Så har vi om Kevin är x år, så Ida måste vara också x plus 3. Och Tia måste vara x plus 3. 3 år äldre är de. Och Maja är x plus 3 också. Man kan säga så här, 3x plus 9. Det går också att säga så här, 3 stycken som är 3 år äldre än Kevin. Så det finns olika sätt. Det är också 3x plus 9. Så jag skulle skriva på det här. Ni får skriva naturligtvis så här. X är därmed x plus 3. Är därmed x plus 3. Är därmed x plus 3. Är lika med 79. Men det är bättre att skriva X, alltså Kevin, och sen de tre tjejerna som är 3 år äldre. Är lika med 79, men jag ser nu att det var inte 79, det var 73. 73. Och det är det bättre än. Okej, och då multiplicerar vi in. Så har vi x, därmed 3x, därmed 9, är lika med 73. Om vi subtraherar båda led med 9, så har vi 4x, är lika med, den här är 0 nu, 73 minus 9, vad blir det? 13, det måste vara 14, 64. Så om vi dividerar båda led med 4, har vi x är lika med 1 och sen 24, 6. Så Kevin är 16 år. Så Ida, Teja och Maja måste vara 19 år var. Och Kevin naturligtvis, det här är Kevins ålder.